Här, för jag bränner ju hårbotten på en sekund. Jag har redan bränt axlarna tydligen, så jag måste smörja in mig sen. Är ni taggade? Ta det som ett ja! Juhu! Det här var ändå kul. It's fika time! Titta på den här mimen, den är så jävla rolig. Okej, inget svar. Istället ska det bli 30, 60, 90, 70. Ja, exakt. Och då blir det bra. Vissa kan till mer. Och då blir det C, eller vad det var. Ja, då blir det bättre. Ja, det var ju C. Ja, det var ju C. Men det är den nationella. Hola! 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 Bucket här, flugan. Bucket här. Konnichiwa. Gud. Va? Okej, så det var tydligen ingen lunch. Vi ska ha fika nu här på vår mentorstid. Åh, jag är trött på er nu. Ja, verkligen. Åh, det är bra. Det ska bli jävligt kul. Lisa kommer in. Uff, tack. Vi har råd. Skål. Ser man något? Ja, man ser någonting. Eller? Jag tror faktiskt två är smyg. Favoritvlogg-kompanjonen i väg. Jag vill inte. Jag är inte stel. Jag vill inte. Nu så ska vi ha lite picknick på Barracuda stranden och tydligen så är en tradition i Sammis för de yngre att festa där hela natten varje år liksom. Så det ska ju bli jättestarkt där nu, så jag vet inte varför vi drar dit, men jaja. Och vi träffade på några inne som hade badat och de sa att det var iskallt, så jag tror inte jag kommer att bada, speciellt eftersom jag är lite förbi för det. Nu ska vi landa på Coop här i Djursholm torg. Yay! Alltså Thomas innan ingen kollar! Alltså va? Bra! Nej! Okej, nu backar vi. Hon bara drog en jävla U-sväng här mitt på vägen. Vad fan, va? Får man göra så? Nej. Det är olagligt. Det är lugnt ändå, för jag är faktiskt lite bra på att köra bil. Ja, visst. Så jag blev alltså precis läggad på Red Bull, så Siri här borta räddade ju mig, så det var väldigt bra. Men vi köpte lite jordgubb och sånt där. Vi blir lite skön nu, för alltså, allting går kaos. Men nu kör vi helt enkelt, vi åker till Aspysjön. Okej, så det var alltså inga parkeringar, så hon ska parkera in moppen, fan. Där får man klara sig. Okej, så nu, jävla vilket ägg, så nu har vi köpt lite nacho chips som jag och Adriana ska dela på dipp, lite olika grillor, så bara sitter vi här och myser och spenderar sista tiden med varandra. Tåpaj. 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 Yay! Så, paj! Yay! Yay! For the budget. Woo!
what's that homies? What's that homies? Ja! Men jag ser så verkligen som ett ägg. Så vi har fotat lite igen för att Tillmon är lite tjurapa som står lite där bakom. Så jag klipper in dem här. Eller Agnes. Min delredigerare. Någon av er kommenterar bara, va, nu blir jag ledsen, jag trodde att Ida redigerade vis. Jag har redigerat alla förutom två stycken hittills. Och det är bara för att ni ska få uppdatering oftare. Alltså jag gör ju majoriteten. Det är för er skulle jag göra, var glada av fan. Japp, here we have a... Funny girl. Så nu ska vi fortsätta fota lite, kanske bara chilla. Och kan du filma med min rygg? Alltså det här är faktiskt roligt. Okej, så jag hade ju då idrott tidigare idag. Och det här blev resultatet. Alltså Emma Svenne så är... Den är ju sönder här. Jag vet. Du har satt ett plåster. För att hålla ihop det. Ser man? Ja, man ser bra. Men, så. Så kan det gå. Ja. Jag måste börja smörja in mig till idrottslektionerna. What? Den är totalt knullad. Shut the fuck. Den är totalt knullad. Oh! Burned. Så nu sitter vi här och äter något litet snabbt. God pasta. Skitgod. Typ så kul. Sitter vi i barnbordet såklart. Ja, nu kör vi. Rätt med rabarber pie med lite grädde. Fin meny här. Hur smakar det? Mycket gott. What's up homies? What's up homies? Nu är vi här på Elliot speedobåt. Ska bli jävligt kul faktiskt. Alla vi är jätterädda för vi är en sån här liten plåtbåt liksom. Så det här ska bli riktigt jävla kul. Nu kör vi. Inte att jag har en influencer-tävling tillsammans med Safira där jag har chansen att vinna min egna kollektion. Nu är några armband på därifrån och ringar. Jag ser ingenting, det är så mycket zoom nu. Men använd koden IDA20 för att rösta på mig på de 12 smyckena som jag länkade nere först i the description box. Så gärna in och rösta på mig, det skulle vara jättesnällt. Ni har tills på 16 juni till er. På er, passa. Lina tar över ratten och den måste ta en pink. Nu är vi här utanför strandbryggan och försöker ligga till. Så vi är allas middagsunderhållning som vanligt här när vi inte hittar någon plats. Eller vi fattar inte som man ska. Där kanske de menar med grinden. Alltså själva utbryggan där. Så vi ska lägga till dem, vi vet inte riktigt var. För vi ska ta en liten drink. Lite lila champagne så att säga. Okej, så nu har vi lagt till vid strandbryggan. Alla tar lite dricka. Skål. Du får ju le lite. Det är ganska sur. Det kommer Svante. Det är lite synd och Svante för han har ju skrapat upp sitt ben. Så han är ju lite såhär on the edge right now. Så här fint är det här. Så jag ser upp när jag filmar det här. Hallå i stugan. Jävla skuts. Alltså det här är ju totalt jävla mäktigt. Ta det med musik Agnes, jag tror jag bara... Är det lite b-roll? Nej vänta, det är lite b-roll här. Men jag har filmat Malte. Mums! Lite b-roll. Och så bara outfit of today. Ah!
här. Men den där i 3 meter, vad tänker du? Åh oh, nej, det här kommer inte gå. Nej, den funkar inte. Och det backar! Jo, det kommer funka. Vänta, chilla. Varför ens riskerar? Det kommer funka. Nej, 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 nej. Jo, Marina. Nej, jo. Jävlar. Jag är pixar. Nej, du vill bara dö. Du, senaste gången jag åkte där, när vi var här, så kom den. Alltså, jag tror inte ni förstår hur mycket dödsångest jag haft den här resan. Älta körde jag på största vågen när vi nästan flygit av. Vi är inte alls flugit. Och jag var liksom kvar. Vi ska klara det. Hej allesammans och välkomna till en helt ny vloggitate, vloggitate. Så nu har jag och Jennifer som är på toa fixat oss lite här, för vi ska nämligen på ett boohoo-event. Men det här kommer inte kunna bli en helt egen vlogg, den kommer bli jättekort. Men jag har liksom inte gjort något annat idag. Det var meningen att jag skulle vlogga hela dagen, men det är inte kul att se när jag typ ligger i min säng och sover. Antar jag. Lägger sig skitkul. Men i sådana fall, i värsta fall, tänker jag att jag sätter ihop den här dagen med imorgon, så filmar jag torsdag och fredag också. Så det blir nog skitbra. Men det vi ska göra nu i alla fall är att vi ska åka på ett boohoo-event i Stockholm. I Stockholms innerstad. Och det är liksom summer-tema och det är inte så värst fint väder ute. Men jag säger bara, who the fuck cares? Det kommer ändå bli kul. Alltså min kamera sönder så jag ser mig själv upp och ner i viewfinder, så det är lite mindfudge. Men ja, ja, det ska bli jättekul för alla. Och det som är lite kul är att folk som jag har kontaktpersoner på Boohoo som jag mailar med, liksom samarbetar med och lalalala, de kommer liksom vara där ikväll. De är liksom från the UK. Så jag kommer behöva prata brittiska med dem och bara, hello, how are you? Det kan vara lite stelt. Nej men alltså, aj, jag får kramp i armen. Så nu kör vi! Kör vi! Yay! Jag tror att det börjar på ner. Jag vet, den är sönder. Let's go. Okej, okay, alltså jag ber om ursäkt för att ni får vara med om de lökaste momenten med mitt liv. Oj, förlåt, jag filmar inte så med mitt liv. Men nu sitter vi så klart på Donka. Alltså vi blev så trötta på tunnelbanan. Alltså vi bara låg där och sov liksom. Så nu sitter vi på Donka för att reloada oss. Så den där fick något idag nämligen, eller jag inte. Så jag köpte några chili cheese och chicken nuggets. Och vatten. Yeah. Youtuber squad is here. Du får säga någonting om du skulle... Säg dagens tips. Vad är det då? Nej, jag tog en sån där för... Säg hej. Jag tog en sån där för på ett showroom. Den var jättedåligt. Ser inte att de är lika? Nej, alltså... Säg dagens tips. Nej, säg. Vad är din... Alltså, hur är ditt sätt att lyckas med YouTube? För hon är också en YouTuber här. Varierat innehåll. Är det väldigt viktigt? Oj, jag är typ bara samma. Det är bra redigering, det är du duktig på. Ja, tack. Det är något som är viktigt. Klippa snabbt, det ska gå fort. Ja, det är sanningen. Det är bästa folk vill inte ha långsamma videos. Snacka inte så mycket. Nej. Det är ganska bra. Nu sitter vi och snackar. Okej, ska vi filma lite viewen. Så här är jättefint. Nej. Okej, ja, men nu har jag tagit ett litet... Nej, what the fuck, vad ska jag säga? Men gud, nu har vi... Nervös. Ja, men jag förstår det, alltså såhär, när jag är med andra så jag blir så... Alltså, jag vet inte, jag kan inte vara mig själv liksom. Men nu får du vara med här. What's up, homie? What's up, homie? Yes. Så nu har vi varit där ett tag, jag har inte filmat så mycket. Det är riktigt sköna människor, faktiskt. Alltså, jävla kungar. Ja, vi skojar. Woho! Ja, men jag kan filma lite där inne sen, för det har jag faktiskt inte gjort. Nu ska vi, får vi alltså, den här vloggen är typ en minut, jag vet inte hur jag ska ta vägen. Det kanske inte får. Vi ska flunka mer.